Hej och välkomna till oss och vårt webbinarium. Mitt namn är Klara. Och jag heter Noah. Och framför er har ni just nu 2 affärsjuriststudenter. Och vi ska då prata om det affärsjuridiska programmet med er idag. Men först och främst ska vi berätta lite om oss själva. Så Noah, varför valde du det affärsjuridiska programmet? Jo, jag läste ju ekonomi och juridik på gymnasiet och tyckte att juridikdelen där var väldigt rolig. Och sen så fick jag också möjligheten att sista året på gymnasiet vara med och tävla i skol-SM i juridik. Och där lyckades jag komma på en andra plats, vilket blev lite som bensin på elden, och jag tyckte att juridiken var jätteroligt. Själv då? Jag valde det affärsjuridiska programmet för jag kunde kombinera franska, ekonomi och juridik. Till skillnad från Noah så har inte jag varit med i juridik-SM. Och jag har kommit till mitt andra år i utbildningen, så det funkar alldeles utmärkt ändå. Verkligen. Och det är bra att du tar upp det där med franska. Och jag läser ju då tysk inriktning på mitt program. Hur funkar det lite med språkinriktningarna? Skulle du kunna förklara? Det kan jag absolut göra. Från och med höstterminen 2021 så kommer det erbjudas att man kan läsa 4 olika språk. Så det är engelska, spanska, franska och tyska. Och bara för att du väljer till exempel som jag franska som inriktning så kommer inte hela utbildningen vara på franska. Majoriteten av kurserna är fortfarande på svenska. Just det. Men man måste väl inte läsa en språkinriktning, va? Nej, det behöver du inte. Vill du inte läsa språk så läser du en allmän inriktning. Det här språkvalet görs först under termin 1. Och då kan du även testa på lite språkkurser och se om det passar dig. Men vill du ha den här internationella inriktningen så behöver du läsa 25 högskolepoäng av de 30,5 högskolepoäng som erbjuds inom internationella kurser. Och det du ska komma ihåg det är att det är samma ingång om du vill läsa allmän inriktning eller internationell inriktning, så söker du in till samma kandidatprogram. Men vad läser vi på kandidatprogrammet då, Noah? Ja, men det är så att både du och jag läser ju kandidaten. Och både du och jag läste också ekonomi eller juridik på gymnasiet. Och det är absolut inget krav. Man börjar termin 1 med grundläggande juridikkurser inom civilrätt till exempel. Man lär sig också ganska mycket om ens skyldigheter och rättigheter i samhället, vilket jag tyckte var väldigt intressant. Ja, och det är det. Och här i cirkeln som ni ser bredvid oss eller mellan oss så kan ni utläsa att vi läser väldigt mycket kurser inom affärsjuridik. Det är vårt huvudsakliga syfte. Och här i nästa slide kan ni se några av de kurserna som vi faktiskt läser. Men Noah, vad blir man egentligen när man är färdigutbildad, när man har läst alla de här kurserna? Ja, så efter 3 år så får man ju då en kandidatexamen i affärsjuridik. Men för att sedan kunna få kalla sig fullfjädrad affärsjurist så kommer man också läsa den 2-åriga mastern som vi har här på Linköpings universitet. Och det har ju både du tänkt göra, va? Ja, absolut. Och vet du vad jag är riktigt taggad på med mastern? Berätta. Utlandsterminen som man har möjlighet att åka på. Just det. Det är jag med. Ja. Men man måste väl inte åka på utlandstermin, va? Nej, vill du inte åka på utlandstermin så behöver du inte göra det. Möjligheten finns, men vill du vara kvar i Sverige och plugga här så kan du absolut göra det. Men har du någon koll på vad vi kan jobba med i framtiden då? Ja, alltså som sagt så efter 2 år så blir man ju då, efter den 2-åriga mastern då, så blir man ju då klar affärsjurist. Och då kan man ju få yrken som vi ser på den här bilden. Vi har väldigt mycket yrken. Man kan bli, som ni ser, bolagsjurist, man kan bli finansiell rådgivare, företagsmäklare, ja, med mera. Det finns också jättemånga fler yrken än de som just står på skärmen. Ja, det gör det verkligen. Och du kan även göra en politisk karriär, precis som en av våra gamla studenter, nämligen Andreas Norlén, som idag är talman i riksdagen. Och han kommer även hit varje år och föreläser för våra första års elever. Något som Noah fortfarande har att se fram emot. Verkligen. Men Noah, du läser ju andra terminen här på programmet. Har du någon aning om vad du vill göra när du är klar? Ja, alltså jag har någon tanke om att jag kanske i slutet skulle vilja bli konkursförvaltare faktiskt. Själv då? Ja, det låter ju väldigt kul. Jag vill gärna jobba utomlands. Det hade varit kul i ett fransktalande land eller kanske med EU-rätt. Man får se lite vad man tar sig. Men en sak som jag vet, det är att advokat och domare är yrken som inte känns jätterelevant för min del. Just det. Och det är bra att du tar upp det med advokat och domare. För det är ju många som skriver in och frågar till oss just vad som är skillnaden mellan det klassiska juristprogrammet och vårt affärsjuridiska program.
Skulle du kunna förklara lite om den skillnaden? Det kan jag absolut göra. Juristprogrammet är en utbildning om 4,5 år medan vårt program, det affärsjuridiska programmet, är en sammansatt utbildning av en kandidatutbildning och en masterutbildning. Så det är 3 plus 2 år. Och med en juristexamen så blir du behörig till vissa yrken som du inte blir behörig till med en affärsjuridisk kandidat- och masterexamen. Då bland annat domare, åklagare eller advokat. Men glöm inte att du som affärsjurist sedan kan arbeta som jurist på en juristbyrå eller som biträdande jurist på en advokatbyrå. Verkligen. Man ska också veta att innehållsmässigt så skiljer sig utbildningarna lite. Vår utbildning är lite mer inriktad mot det ekonomiska hållet. Vi båda läser ju till exempel familjerätt. Men då fokuserar vi på den ekonomiska familjerätten med arv, testamente och lite avtalsdelen där. Medan det klassiska juristprogrammet fokuserar lite mer på kanske vårdnad av barn eller annat. Affärsjuridiska programmet det är också inriktat och fokuserat för att man ska lära sig så mycket som möjligt hur man är som affärsjurist och vad man behöver kunna inom skattefrågor, avtalsrätt, associationsrätt med mera. Det man också ska veta är att kan ju läsa språk på det affärsjuridiska programmet. Det kan du inte göra på juristprogrammet. Man läser ju också lite kurser inom interkulturell kommunikation, vilket är väldigt intressant. Ja, det är det verkligen. Men nu förstår jag om ni känner att vi går lite väl många steg in i framtiden. Ni vill ju såklart veta hur det är att vara student på LiU och framförallt hur det är att vara affärsjuriststudent. Vill du berätta lite om det, Noah? Absolut. Det är ju så att vi är ett lite mindre program här på LiU. Vi är ungefär 100 antagna per år, vilket gör att vi har ganska bra kontakt mellan årsgångarna. Det får man också speciellt via våra evenemang. Vi har ju lite sittningar, vi har lite mässor, vi har mingel också, både med gamla och nya studenter men också mingel med företag, vilket är väldigt roligt. Och sen finns det ju väldigt många föreningar som man kan engagera sig i om man vill ha ett väldigt aktivt studentliv. Så är det. Och jag ser även då att du har med dig lite grejer som kännetecknar en affärsjurist. Skulle du vilja visa det? Absolut. Jag har med mig 2 saker som du säger som kännetecknar en affärsjurist. Jag kan börja med den första. Det är ju den Sveriges lagbok. Det här är min. Väldigt stor och tung. Ganska lång att läsa i början tycker man. Men med lite arbete och lite flikar och annat så kommer man tycka att den är ganska lättförståelig. Och just nu känner jag att det är min bästa vän, speciellt i plugget. Det andra jag har med mig är min overall som ni också kan se på bild här bakom mig. Den är orange som ni ser. Med mörkblåa revär på sidorna. Här har vi mitt namn. Overallen har man på sig på fester, speciellt när det är krav på overall då. Såna kallade kravaller helt enkelt. Då så festar man och sjunger i den här och har väldigt roligt. Ja, det är verkligen superkul. Men Noah, kan du inte berätta lite om behörigheten? Vad som krävs för att kunna börja på vårt fantastiska program? Absolut. Självklart så behöver man ju en grundläggande behörighet på grundnivå. Sen behöver man ju också ha läst matematik 3B eller 3C. Viktigt att veta där är att vissa högskoleförberedande program inte har matte 3 som vanligt, utan man behöver välja till det. Det behövde till exempel jag göra. Men man ska också ha läst samhällskunskap 1B och engelska 6. Men då är det kanske dags att börja avrunda lite. Eller vad säger du? Ja, men det tycker jag. Men innan vi avslutar så vill jag påminna er om att ansöka i tid så att vi kan ses på campus i höst. Och har du inte ställt dig i bostadskö än, gör det. För tak över huvudet, det vill du ha. Och glöm inte cykeln heller för att få en så komplett studietid som möjligt. Verkligen. Och om man vill läsa mer om det vi pratar om vårt program så kan man alltid gå in på www.liu.se/affärsjuridik. Och sen vill vi bara hoppas att vi ses i höst. Hej då! Hej då!